Rummen är cirka 2,5 meter lång och mellan 1 och 4 år ungefär kan jag tänka mig. Mm. Och så här snabbt kan de växa. Och nu ska vi prova. Kom här ska vi titta. Ja. Håll, håll mig i handen. Så. Oh my god! Lung, lung, lung. Oh my god. Lung. Vet du vad? Jag tar alltså huvudet här och sen du får svansen där. Okej. Skärpning. Skärpning. Så. Okej, okej, okej. Håll i huvudet, håll i huvudet bara. Ja, så. Jag har inte det huvudet. Håll i huvudet, håll i huvudet. Håll i huvudet. Ja, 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 ja. Känner man.